initiativ som jag avser att ta för att få till stånd en fredlig lösning på konflikten i Etiopien och vilka åtgärder jag och Sverige kan ta för att stoppa det etniska våldet i landet. Han har även frågat mig hur jag och regeringen avser att arbeta för att grundläggande fri- och rättigheter ska respekteras av de etiopiska myndigheterna samt hur jag och Sverige kan bidra till fria och rättvisa val kan hållas i Etiopien under 2021. Efter en längre tid av ökade spänningar i Etiopien så har konflikten mellan Etiopiens federala regering och delstatsregeringen i Tigray den senaste tiden eskalerat. Konflikten har hittills lett till ett stort antal döda, förstörd infrastruktur och mycket stort antal flyktingar och internflyktingar, flertalet kvinnor och barn. Situationen hotar stabiliteten i landet och i hela regionen. Regeringen tar utvecklingen på mycket stort allvar. Med anledning av situationen så hade jag telefonsamtal med Etiopiens utrikesminister Demeke Mekonnen den 19 november. Respekten för mänskliga rättigheter måste upprätthållas. Såväl Sverige som EU uppmanar alla inblandade att avstå från våld och istället lösa konflikten med fredliga medel. I frågan om utvecklingen i Etiopien så har jag uttalat mig flera gånger i riksdagen tidigare. Bland annat i ett antal riksdagsfrågor. Vi är oroade över rapporter om allvarliga kränkningar och övergrepp av internationell humanitär rätt och de mänskliga rättigheterna. Det är centralt att skydda civilbefolkningen, få klarhet i vad som skett och säkerställa ansvarsutkrävande. Den humanitära situationen är oroväckande. Vi uppmanar alla parter att garantera säkert, snabbt och obehindrat humanitärt stöd och tillträde till alla drabbade i området så snabb och adekvat hjälp kan nå människor i nöd. Tigray-regionen är fortfarande avstängd. Över 40 000 personer har redan flytt över gränsen till Sudan. Rapporter om etnisk profilering av tigreaner i Etiopien är oroande, liksom det hat som sprids på internet och i media. Det är viktigt att tigreaner inte utsätts för trakasserier och diskriminering, något som också riskerar att förvärra en redan allvarlig situation och driva befolkningen längre isär. Det är också av stor betydelse att det internationella samfundet upprätthåller sitt engagemang. Länderna i regionen, den regionala samarbetsorganisationen IGAD och Afrikanska unionen har alla en viktig roll att spela som konstruktiva partners till Etiopien i detta allvarliga läge. FN, Sverige och EU strävar efter att föra en dialog med alla berörda parter och är redo att stötta initiativ för fredliga lösningar. Vårt utvecklingsbistånd till landet innefattar en rad insatser inom mänskliga rättigheter och demokrati, inklusive för fria och rättvisa val. Vi har också ett stort humanitärt stöd. Detta förblir viktigt. Vi kommer att fortsätta att följa situationen i Etiopien och på Afrikas horn noggrant. Fortsätta att föra en nära dialog med relevanta aktörer i såväl Etiopien som i regionen och aktivt verka för en fredlig lösning samt full respekt för folkrätten, inklusive mänskliga rättigheter och internationell humanitär rätt. Tack, fru talman. Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Håkan Svenneling, Vänsterpartiet. Varsågod. Fru talman, jag lämnade in denna interpellation till utrikesministern med anledning av det krig som startats mellan Etiopiens regeringen och det regionala styret i Tigray. Och jag vill tacka utrikesministern för svaret. Förra året när Abiy Ahmed, som är premiärminister i Etiopien, tog emot Nobels fredspris så var vi nog få som trodde att det skulle bli krig i Etiopien inom ett år. Men vi kan nu i backspegeln konstatera att Abiy Ahmed inte är någon fredsduva och att hyllningskörerna mot av honom verkligen har kommit på skam. Samtidigt är det tydligt att det regionala styret i Tigray av TPLF agerat utifrån sina egna maktambitioner och i reaktion på sitt eget förlorade maktinflytande i spåren av Abiy Ahmeds tillträde. Det har helt enkelt varit vana att ha makten i över 25 år i Etiopien. Under de novemberveckor som nu kriget har pågått har bristen på information varit mycket stor. Internet och telefoni har varit nedstängda i regionen Tigray och dag för dag får vi nu ny information om vilka hemskheter som utspelat sig i regionen.
Samtidigt ser kriget ut att gå mot åtminstone ett tillfälligt slut. Regeringsstyrkan har militärt besegrat TPLF och återtagit kontrollen över Tigray. Den etiopiska linjen är att kriget är slut. Samtidigt talar mycket för att de etniska konflikterna kommer att fortgå. TPLF kommer med stor sannolikhet återgå till grillakrigföring, likt det man förde före sitt maktövertagande 1991. Och risken är stor att andra aktörer på Afrikas horn dras in i konflikten, såsom Eritrea och Sydsudan. Etiopien är 10 gånger fler invånare än i Sverige. Det är Afrikas näst folkrikaste land. Och Tigrayregionen är förhållandevis liten med 6 miljoner invånare, men har historiskt sett haft mycket makt och stark ställning i landet. Fru talman, jag har ställt denna interpellation till utrikesministern inte för att någon av oss ska ta ställning till den ena eller andra sidan i konflikten, utan för att belysa och diskutera vad Sverige kan göra för etiopiska folket. Det etniska våldet har under de senaste åren ökat kraftigt och risken för nya våldsamheter är stor. Flera händelser av mord och våld har förekommit och det ansvariga för dessa brott måste utredas och ställas inför rätta. Det sker inte just nu. I media kan vi läsa om att oron är stor hos de som bor och arbetar i en region där de tillhör en minoritet. De etniska konfliktlinjerna i politiken riskerar att förstärka våldet och försämra situationen. Det är detta läge som Sverige och omvärlden måste steppa upp. Risken är att den etiopiska regeringen med Abiy Ahmed i spetsen, som inte är valt genom fria och rättvisa val, förlänger uppehållstillståndet, skjuter ytterligare upp de planerade valen. Att myndigheterna fortsätter med nedstängning av internet och telefoni, något som har varit väldigt vanligt förekommande de sista åren. Att oliktänkande, journalister och politiker på nytt fängslas utan rättegångar och därigenom att det demokratiska utrymmet som när Abiy Ahmed tillträdde vidgades nu krymper på nytt. Den humanitära situationen, särskilt i Tigray, är nu svår. Internationellt bistånd måste nu kanaliseras för att stödja det etiopiska folket. Tusentals personer tros ha dödats under de 3 veckornas strider i Tigray och över 43 000 människor har flytt över gränsen till Sudan. FN bedömer att 1,1 miljoner etiopier kommer behöva hjälp till följd av konflikten. Utrikesministern får gärna svara på vad hennes syn är på Abiy Ahmed som premiärminister och om vad hennes budskap var till den etiopiska utrikesministern när de talades på telefon. Det är också intressant att höra vad utrikesministern anser att Sverige kan göra. Vi har ju en ambassad i Addis Abeba och vi har haft långvariga kontakter med Etiopien som faktiskt var det första biståndslandet Sverige hade bistånd till 1954. Tack så mycket. Tack så mycket, utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack för talman. Just som Håkan Svennerling precis sa så är det ju så att Sverige har en långvarig relation till Etiopien med starka mellanfolkliga band. Det avspeglas också av det stora intresse som finns för Etiopien här i riksdagen. Jag har löpande fört en dialog med flera av riksdagens ledamöter om den demokratiska utvecklingen i Etiopien och de utmaningar som detta ställer. I samtal med etiopiska företrädare så har Sverige konsekvent betonat vikten av att upprätthålla respekt för mänskliga rättigheter och demokrati och rättsstatens principer. Jag och UD har också nära kontakter med den etiopiska diasporan i Sverige. Jag delar helt och fullt oron över händelseutvecklingen i Tigray och de förödande konsekvenserna vi ser i såväl Etiopien som i regionen i stort. Håkan Svennerling frågade mig om mitt samtal med min etiopiska kollega Demeke Mekonnen och jag framhöll just detta. Vi hade ett mycket rättframt samtal om den allvarliga situationen i Tigray och dess verkningar. Jag uppmanade till fredliga lösningar. Jag underströk att humanitärt stöd måste nå de avskurna områdena. Och jag betonade att etniskt våld, kränkningar och trakasserier måste upphöra. Parterna i konflikten har ett stort ansvar att respektera den internationella humanitära rättens krav och skydda de civila från krigets följder. Vi ser också alarmerande rapporter om övergrepp från andra delar av landet. Alla typer av övergrepp och kränkningar av mänskliga rättigheter eller övergrepp mot civilbefolkningen är oacceptabla oavsett vem som begår dem. Jag uttryckte också oro över att det etniska våldet ska öka i andra delar av landet när federala styrkor omgrupperas till Tigray.
Sverige fokuserar nu tillsammans med EU, FN och AU och andra internationella aktörer på att stötta initiativ till fredliga lösningar. Vi ser den afrikanska unionen som nyckelaktör och vi stöttar deras arbete. Genom sitt ordförandeskap i AU kan Sydafrika ha möjlighet att göra skillnad och jag kommer därför att prata med Sydafrikas utrikesminister Nalendi Pandor om utvecklingen. I morse hade jag också ett längre samtal med min utrikesministerkollega från Eritrea, Osman Salle. Regeringen fortsätter alltså att följa utvecklingen mycket noga och står redo att bistå på alla sätt vi kan. Tack, fru talman. Tack så mycket, Håkan Svendeling, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, men glädjande att höra rapporter om att utrikesministern har varit i samtal med den eritreanska utrikesministern och att hon planerar samtal med den sydafrikanska och att man ser AU som en nyckelaktör i det här. För jag tror att utrikesministern är på rätt väg när man från svensk och europeisk sida stöttar de regionala aktörerna som finns på plats. AU har ju till och med sitt säte i Addis Abeba. Det som jag tänker och har slagit mig under den här veckorna som har varit under november, det är ju att Abiy Ahmed har varit väldigt avvisande till internationella initiativ. Det kanske kan skönjas någon slags liten förändring i tonen de sista dagarna utifrån att han i någon mening anser sig själv ha vunnit kriget. Jag tror att det är en förhastad slutsats att dra ifrån att vi vet att TPLF har varit gerillakrigförande tidigare historiskt. Jag är också glad att ministern lyfte det etniska våldet och så tydligt säger att det har varit runt om i Etiopien, för det är någonting som man måste ha med här i problembilden väldigt klart. Det har varit mord på den oromiska musikern Hakule Hundesa i somras. Det har varit massaker under den här månaden i Maikadra där 500 personer enligt Amnesty har mördats. Det är oklart vem som bär ansvaret, men det krävs definitivt utredningar kring båda de fallen. Det har varit bussattacker i västra Etiopien och i södra Etiopien så har en by attackerats. Så många har fått sätta livet till av de här etniska konflikterna och våldet har verkligen varit närvarande. Och det har inte varit så mycket rapporter om det, men man kan ju tänka sig att våldet mot kvinnor också har varit förekommande och så. Så att, här är det viktigt att hålla koll på det. Det är också tydligt att det behövs demokratiska reformer i Etiopien. Alltså, i praktiken så har det ju varit ett enpartistyre sen TPLF tog makten 1991. Där man har liksom haft någon slags federal ordning med olika falanger inom partiet utifrån etnicitet och region. Abiy Ahmed har ju liksom reformerat det här, tryckt ut TPLF från makten och skapat sig själv till den stora maktcentrat. Och frågan är nu hur egentligen andra grupper ska kunna få tillträde till makten. Att det inte ska ske utrensningar av tigrejer på alla nivåer eller att vi har läst om till exempel i svenska tidningar om flygkaptener som inte får flyga. Det är väldigt viktigt att hålla koll på nu. Det är också viktigt att hålla koll på det större regionala perspektivet för hela Afrikas horn. Vi har sett att man har genomförts robotattacker mot Asmara, Eritreas huvudstad. Med tanke på att utrikesministern har pratat med utrikesministern där är det intressant att höra lite mer kring Eritreas syn på det här. Alltså, vad ska man säga, försök att bli indragen i konflikten eller påverkan på Eritrea som land som en grannstat till den här konflikten. Avslutningsvis bör man också lyfta det humanitära behovet. Alltså, det är ju stort, det är delvis svårt att bedöma för FN i och med att FN-personal har fått dra sig tillbaka. Här behöver man ju verkligen pressa den etiopiska regeringen med Abiy Ahmed i spetsen för att FN ska få komma på plats igen. Vad är de här regionerna? Få en bild av hur många som behöver stöd. För några är ju behoven akuta, bland annat för de flyktingar som befinner sig i grannlandet Sudan, men också för de eritreanska flyktingar som har funnits i läger i den här regionen, som i princip har blivit lämnade vind för våg en hel månad nu. De uppgår till ungefär 100 000. Vi vet att Etiopien är ett av de land i världen som har störst flyktingmottagande och tar väldigt stort ansvar. Men omvärlden måste ju ställa upp och stödja Etiopiens flyktingar och Etiopiens folk i det här läget. Tack. Tack så mycket, utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, Etiopien befinner sig redan innan den senaste utvecklingen i en omfattande förändringsprocess.
Landet har de senaste åren präglats av demokratiska och ekonomiska reformer. Samtidigt så har våld och konflikter, ofta med etniska undertoner, varit mycket vanligt förekommande. Det uppskjutna valet har ökat till spänningarna. Etiopien är ett av Sveriges största biståndsländer, men våra relationer handlar också om handel och närvaro av svenska företag som till exempel Ericsson, H&M, ABB, Volvo och Scania. Vårt utvecklingssamarbete med Etiopien det är inriktat på långsiktiga insatser inom demokrati och mänskliga rättigheter, klimat, miljö, resiliens, affärsklimat, social trygghet. En betydande del av det svenska utvecklingsbiståndet kanaliseras genom multilaterala organisationer, till exempel FN, Världsbanken och civilsamhället. Efter att de demokratiska reformerna inleddes 2018 så ökade regeringen utvecklingssamarbetet för att stärka insatser inom demokrati, mänskliga rättigheter, rättsstatens principer, jämställdhet och fredsfrämjande. Vi gjorde detta eftersom vi såg ett behov av att snabbt kunna stärka den demokratiska utvecklingen i Etiopien och förebygga konflikter. Stödet riktas bland annat till en utveckling av institutioner och det civila samhället och insatser för fred och försoning. Detta är givetvis fortsatt viktigt. Till exempel så stöder vi Etiopiens kommission för mänskliga rättigheter, ombudsmannafunktionen, valprocesser och parlament. Genom utvecklingssamarbetet så arbetar vi också för att främja framväxten av oberoende media och civilsamhälle. Genom utvecklingssamarbetet så stöder Sverige fredsbyggande och försoning i Etiopien. Etiopien är ju också ett av världens fattigaste länder. De senaste åren har man drabbats hårt av lokalt våld och konflikter. Av torka, översvämningar, gräshoppsinvasioner med över 1,8 miljoner internflyktingar som följd. Covid-19 innebär också stora utmaningar. Det har inneburit en ännu större utsatthet för det etiopiska folket. Därför har Sverige också ett stort humanitärt stöd. När nu över 40 000 etiopier flytt till Sudan så arbetar vi intensivt för att stötta biståndsorganisationer så att de kan öka hjälpen för människor i nöd även där. Sveriges stöd till Etiopiens befolkning är långvarigt och omfattande. Den nuvarande utvecklingen är mycket oroande och understryker behovet av att arbeta med fred och försoning och stärkande av mänskliga rättigheter också framöver. Tack, fru talman. Tack så mycket, Håkan Svenneling, Vänsterpartiets slutanförande. Varsågod. Ja, fru talman. Utrikesministern lyfter här biståndet till Etiopien och att det ökade under de positiva åren vi har haft bakom oss. Och det var ju ett viktigt vägval av regeringen. Frågan är ju om regeringen nu då funderar i andra banor när man ser att den demokratiska och utvecklingen för mänskliga rättigheter går i fel riktning. Det skulle vara intressant att höra. Fru talman, den svenska regeringen och riksdagen har ju ett ansvar av att bry sig om utvecklingen i Etiopien. Och om inte vi bryr oss om riskerna för ett ökat, så är riskerna för ett ökat etniskt våld stora. Vi måste ju bry oss om att de mänskliga rättigheterna upprätthålls så att det demokratiska utrymmet inte krymper. Den internationella pressen på premiärminister Abiy Ahmed och hans regering måste nu öka för att de ska öppna upp internet, telefoni, att det humanitära biståndet ska komma in i Tigray-regionen och att det som är på flykt ska få hjälp runt om på Afrikas horn. En av grundstenarna i den här konflikten är ju frågan om val. Båda parterna har kallat den andra illegitim. TPLF utifrån att regeringen sköt upp valet och regeringen utifrån att TPLF genomförde valet. Och under coronapandemin så är det såklart utmanande att hålla fria och rättvisa val runt om i världen. Men Sverige måste vara ett språkrör för vikten av just fria och rättvisa val så att det etiopiska folket får en möjlighet att välja sina politiker under 2021. Då premiärministern har lovat att val ska hållas. Här hoppas jag att det svenska och det internationella trycket blir stort. Vi måste också se till att hålla ett högt tryck för att det ska finnas fri och granskande media, såväl inhemsk som utländsk, att de tillåts verka. Vi ser nu tillstånden för flera utländsk media har dragits in eller att man hotats. Och att politiska motståndare återför rätten att göra sina hörda. Vi har sett hur man systematiskt har gripit politiska motståndare och haft dem fängslade. Jag tackar utrikesministern för svaret som jag tycker ligger i linje med vad jag själv anser är rätt väg. Tack så mycket för det. Utrikesminister Ann Linde, slutanförande. Varsågod. Tack, fru talman.
Ja, som sagt, jag gläder mig åt det stora engagemanget för Etiopien här i kammaren och i riksdagen. Den nuvarande utvecklingen är mycket allvarlig, den förtjänar allas vår uppmärksamhet. Så jag vill tacka Håkan Svennerling för att ha tagit upp det här i en interpellation och för vad jag tycker en god debatt. Låt mig bara understryka några saker i slutanförandet. Vi ser ju med stort allvar på det som händer i Tigray och Etiopien just nu. Men det gör ju också att det är kanske ännu mer angeläget med stöd till mänskliga rättigheter och demokrati och till civilsamhället. Vi ser också de stora flyktingströmmarna till Sudan och att konflikten kan få och har redan fått konsekvenser för hela regionen. Vi uppmanar ju att tillsammans med EU och det internationella samfundet så måste parterna i konflikten upphöra med allt våld och man måste garantera humanitärt tillträde och skydd av civila och försöka hitta fredliga, långsiktiga och hållbara lösningar. Vi är redo att stötta sånt initiativ, precis som EU, och som sagt så stöder vi Afrikanska unionens insatser. Som jag tidigare sa så är vi oroliga för att det etniska våldet ökar i Etiopien och att vi får rapporter om trakasserier och etnisk profilering. Alla typer av övergrepp på kränkningar av mänskliga rättigheter eller övergrepp mot civilbefolkningen, det är oacceptabelt oavsett vem som begår dem. Vi kommer fortsätta följa utvecklingen mycket noga. Vi kommer verka för fredlig utveckling som måste överensstämma med folkrätten, inklusive mänskliga rättigheter och internationell humanitär rätt. Tack, fru talman. Tack så mycket för det. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 146 av Håkan Svennerling, Vänsterpartiet, angående inbördeskrig och våldsamheter i Etiopien avslutad.